Oh my god! Oh! ASMR. Jag tittar själv på det varje kväll när jag ska lägga mig. Jag tycker det är skönt att höra att det kan vara haircut, roleplay eller det kan vara någon tappar på så här grejer. Men vad tusan är ASMR egentligen? Man skulle nog kunna förklara ungefär som känslan när man känner när någon kliar en på ryggen. That's it. Men det här jag såg för några dagar sedan. Nej, nej, åh! På Twitch var en helt annan grej. Twitch är alltså en hemsida där man går live. Alltså det är som att de har sin egna live show. Och det är många tjejer som har bestämt sig för på ASMR att slicka på sina mickar. Och det kan vara en av sjukaste grejerna jag har sett. Alltså. Hon sitter och fucking purrar som en katt. Det är en catman. Det är det här du ska göra. Ska jag slicka på? Ja, du ska skaffa såna här öron och så slickar du. Ja, men fiff. Vadå, det måste ju vinna tjejer som gillar det mer liksom. Nej, fiff, fan vad. Men alltså, det är det som är så sjukt. Fatta att göra sånt här. Do it! Känns inte det här typ värre? 6 timmar om dagen. Ja, det är värre än porr. Ja, det är det. Om du är $200, då häller jag nattmilk på mitt huvud. Alltså, det är så långt in i mitt öra. Men det här, alltså kolla. Om det här inte är sexuellt på den här som händer nu på skärmen. På men kolla, sitter jag uppe. Det fick mycket, kolla ögonen. Alltså det är, alltså jag måste lämna snart. Oh my god, hon fucking vek bak ögonen i ja, nej. Och det är så här, om du donerar, då kan du få 30 sekunder mer av slickande på mickar. Och istället för att liksom gå in i porr och göra det här. Och jag tror att framförallt det är för att det finns mer pengar i. Shut up and take my money. I porr det är så här, då får du allt gratis. Men här måste du donera. Det är den här gränsen mellan så här, är det porr eller är det bara lite sensuellt? Det finns en tjej till och med som blev exposad. How are you typing in chat? What? How is this happening? How is this possible? Are you just... Do you just watch Twitch on your headphones secretly while licking a microphone? Did I just find out that you're secretly watching Twitch while farming thousands of views? You watch movies and shit too, I bet. Nod your head if you watch movies and shit and TV shows, Netflix. Oh my god! That's crazy! That's crazy! Så, saken är den, de här som gör här, de är nog väldigt smarta. De kan sina grejer. Det är bara den grejen. Vissa av de här tjejerna, alltså, när man tittar på det, det ser helt sjukt ut. Tänk att ha för evigt video... Vad fan är det med här, folks? Videos på dig själv när du slickar en mick. Typ jättesär sensuell... Jag tycker det är fucked up. Ser ni en video här, vi ses nästa tisdag. Hej då.